jag sticker nödutgången. Tuvo längst fram och två längst bak i kabinen. De är alla tydligt märkta med exit-skyltar. Dessa skyltar som två ljuslingor på golvet kommer att visa er väg till närmaste. Nu ska all elektronisk utrustning vara i flygplansläge och datorer de ska stängas av oss till oss under. Och före stabbelandning ska den bord och stolsryggen vara i upprätt läge och säkerhetsbältet, det ska vara fastspänt. Vi rekommenderar att ni behåller bältet fastspänt under hela resan. Man gör så här, spänn fast, dra åt och öppna genom att lyfta på locket. Under varje sätter finner ni en flytväst och sandväskan och visar hur den fungerar. Man drar västen över huvudet, lägger bandet runt midjan, knäpper, spänner fram till och drar åt.